Jävla. Jävla. Hahaha. Glädje. Du kommer också dö. Nej, jag säger det inte. Det är precis som Skyrim. Det spel som handlar om... Nej! Jag överlevde. Nej, det gjorde jag inte. Nej. Fan. Här är flera katt vänster. Very fresh blacktail deer pup. Ah, fuck alltså. Lönt. Han rushar mig! Jag ser det. Jävla! Jag kan komma till dig också. Det var ju flyget. För helvete. Får vi springa och hämnas. Jag träffar nu båda två en varsin gång tror jag. Jag är inte säker. Ja, oh, går hela vägen. Oj, jag dödade han precis innan jag smällde till mig. Fy fan alltså, shit. Han vill verkligen inte dö där alltså, jävlar. Ta en dröpte igen, tack för mig. Ja, de verkar vara där, bra. Wow! Fuck, vad det var nära. Jag ser. Fan vad högt, där är han. Får du den? Jag kan inte faktiskt säga att jag har löv i vägen, men jag kan skjuta den. Åh! Oh. Double team, bitch! jag ser han inte alls. Ja, där är han. Jag fick en liten skjuta honom i alla fall. Han borde vara downad nu, så han springer rätt in i mig! Self-defense! Nej! Han kör sprang över mig! Jävlar! Döda mig! Nej, men han skadar mig. Fy tusan alltså. Visst är det läskigt vad vi alla? Ja. Jag är död på henne alltså. Jag springer fortfarande runt. Ja igen. Back for more, bitch! Han smälar både på det helt sättet och... allting. Nu hör jag inte mer, så nu kanske han ligger död. Fucking ey! Ja, du kommer döda mig! Jag är nästan död! De jävlarna med horn attackerar mig! Två stycken flög rakt in i mig! Fucking ey! Fan vad rädd jag blev alltså! Mörkt, ja. Jävlar! Jävla gål alltså! $1,000 fick jag för denna, jävlar! Jag får rusha den här igen! Många är de egentligen? Det är helt sjukt! Oj, jag ser dem springa där borta. Svanna. Jag såg en av dem springa där. Fyra skott i sig nu. Han bara står han. Jag tror det är samma kille igen. Han har tre. Han är så skadad så han kan inte gå. Mår du bra över det eller? Fy. Är du med den här jäveln? Jag tror inte säkert han går. Han är han. Hur många jävla... Allt är F10 bröd. Jävla blodbad. Han ser och tittar på oss. Wow, jag ser inte han. Kan du lägga in ett skott i andra? Nej, det är skönt. Kom han? Ja, han går mot oss. Går runt lite till höger så kommer kom du nu se han. Jag vill inte skrämma han. Ja, han kommer mot oss. Ja, han är där, jag ser honom. Ska vi lätta komma lite närmare? Ja, där kommer han, kommer han. Hur? Fortan i huvudet! Japp! Get fucked! Jag är såklart överlevande. Var han springer jag? Vänta. Han är där. Ja, han är. Vi kan ta honom här på höger sidan. Vital organ hit.
ser inte ens han. Han sprang bakom nästa trädunga där borta. Jag hade safe shot på han, men vilken blodhög. Ja. Fan vad kul. Va? Sköt han i huvudet? Ja, jag siktar bara i huvudet. Ja, du fick tre träffar i huvudet på han. Ja. Att jag flash och left lang. 8 hits. Och så satte du flash, ja, 9 hits. Jävla ägde. Oh!